beredda att ta emot presidenten. Vi har fått höra att det rör sig om cirka 90 sekunder då som vi kommer att få en skymt av presidenten. Men som tur är så har vi ganska bra platser relativt nära planet. Just nu ser det ut som Göran Hägglund twittrar eller tar bilder. Och där kom han. Nu hälsar han alltså på Mark Brzezinski som är USAs ambassadör i Stockholm sedan 2011 och hans fru Natalia. Sen på utrikesminister Carl Bildt. Några spår av jetlag kan man i alla fall inte se härifrån. Presidenten ser väldigt pigg och glad ut. Även Jan Björklund och Göran Hägglund. Alldeles strax Annie Lööf kommer att skaka hand med presidenten. Nu är planen att presidenten kommer att gå ensam här på röda mattan. Jag vet inte, nu får han viss sällskap av Carl Bildt ändå. Tonade rutor så är det svårt att se, men jag tycker mig se ändå en kvinna som sitter vid presidenten i baksätet. Oklart vem det är. Säkerligen någon slags assistent eller liknande. Nu går kortegen alltså in till Stockholm alldeles strax. Presidenten iväg. Framför sig ser jag åtminstone två svenska polisbilar och därtill ytterligare ett par tre andra som då eskorterar presidenten i hans bil ut bakom sig, bakom Secret Service. Totalt räknar jag till 32 bilar som följer den här kortegen in till Stockholm. Plus poliser på motorcykel.
Kortegen rullar iväg på bort på landningsbanan och vidare på väg mot Europaväg 4 och in mot Stockholm. Alliansens partiledare har också lämnat röda mattan nu. Alldeles strax så kommer arméns musikkår att sluta spela här och besöket rullar vidare.